om alderen og själva byggningen. Här vet vi utifrån vi har hukt efter bolen och hukt efter åringen. Och här kommer vi helt nøyaktigt tøyarfesta Stockholmsstående til vetren 1634. Det äldsta vi vita, det ta i konglig einahandlen, eller konger, iviteker allan den här handlen och i havn fra Gabelen i 1609. Åstasta Tingarnes stender ta en skanse. Och så att han för det här i kranen kan som vi ropar för vippan och allt som är färdig ut av handeln och kommer in till färdig hämtare. Här så gör vi då i 1688. Ta Skansa-packhuset nämligen byggt av tofterna av Skansan och tog navnet Skansa-packhuset. Vi har funnit jävligt spännande. Vi har funnit en rikvia och djuraböjnon och vi har funnit kål och murstenar och en tonne. Och hon är så tre runt om, inte jatten som man här ser, men trädjär. Och så har vi en också stottliga murstein som är mest vid en koje. Något som också är otroligt spännande så vi har funnit. Det var ökebis, eller faktiskt en uppstöpning till ökebis. Och så har vi också funnit krittpiper. Där är det från 1600-talet. Och här ser rinken la faktiskt i tunnorna, som jag nämnde igen. Detta brynet är nog så särskilt att till inkravera här. Det har säkert haft det som ett bälte, alltså hängande i en bälte och så haft band runt om. Så kom vi ner av dessa här steinsättningarna som är öliga flott lagt vid mellangröde. Men för jag kommer ner under det så tog vi så en past av golven och borster. Vi gör simpelthen en skor och skrassätter teckningen och målt upp. Och har lagt allt det här över detta hjörne här. Så där vi delar gräva här så kommer vi lägga det på plats efter. Efter vidgern öll gripen och inte li och helt inte av öll vinen som vi har funnit. Men vi är här för att vara röntsaver och så får vi att välja akkurat oss ut till datera status vi har funnit. Om det hjälp bakom vi när tojarfästningen av flaunon. Och så är det också gripen där som vi tittar efter. Vid Anna krittpiper kunde fortälja oss något så väl om torra former bröjdes jöken tojna och så är det en kaffe keramik man finner.